Hej alla fans! Hej alla fans! Jag är ute och cyklar på de öppna vidderna. Sitter och cyklar på de öppna vidderna. Cyklar på de öppna vidderna. Så öppet var det inte. Ganska öppet. Hej alla YouTube. Hej alla YouTube-fans! Och YouTuber-fans. Jag är en YouTuber nu. Han är i vägen. Jag ser inte mig själv. Bort då. Bort med den där. Där. Jag vet inte, cyklar här. Okej. Sådär. Sådär. Sådär, ja. Sådär. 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 Man fixar här, tappar mobilen, håller i här, så tappar mobilen, ute och cyklar, hela YouTube-fans, alla Miss Chelis, musik-fans, här är jag igen, nu ute och cyklar, cykelvideo här då. Ja, jag är på väg hem. Och det är kul. Inte så glad. Oj, det var när jag cyklar på. K-brunnar jag cyklar på. Nu säger jag A-brunnar. K-brunnar jag cyklar på. Inte A-brunnar. K som kärlek. K som kärlek. Inte A, det är A-brunnar kärlek. R är riktig kärlek. S är slut. Sluten kärlek. Slut eller sluten kärlek. Nej, jag vet inte. V är vänskap. FV, familjevänskap. Ja. Så är det. Är riktig kärlek. Det är slut. Kärlek. Så R-brunnen vill jag cykla på, men inte S-brunnen. V-brunnen vill jag cykla på, det är vänskap. FV, familjevänskap. K, kärlek och avbrunnen kärlek. Ja, här är musik-video. Oj. Tramma på. Hej då. Hashtag Kjellis, team Kjellis. Så kör vi.